Tolga Ranchi, målvakt och garanterat en matchhjälte för Hammarby IF efter första kvartsfinalen som Hammarby vinner med 5-3. Vad är dina tankar om matchen? Norrköping gör det bra. Vi följer matchplanen och vi gör 5 mål. Tycker vi släpper in lite för många mål. 3 är lite för mycket. Nyckeldelen av matchen, det är ju er inledning av andra halvlek där ni går upp i en 4-1 ledning. Beskriv matchen men även den delen. Jo, det är skönt att gå upp i 4-1 ledning, få lite andrum och sen kommer de ikapp lite och sen gör vi lite mål. Så vi slutar 5-3. En bitter ljus känsla. 2 mål, det är inte så mycket i futsal. Det kändes ändå som att ni kontrollerade matchen men bjöd på några enkla mål. Ja, det stämmer. Det är det jag menar. Det är lite enkla mål. Men de avslutar. Det är fina mål. Det är bra chipmål. Så det är svårt att rädda dem också. Och nu väntar ju en retur i Eriksdalshallen. Vad talar för att Hammarby ska vinna denna semifinal eller kvartsfinal? Ja, ursäkta. Nej, men vi ska försöka följa matchplanen som tränaren kommer sätta upp för oss och så kör vi på det liksom. Och avslutningsvis stämningen idag. Ja, skön hemresa hem nu från bortamatchen i Norrköping, så hellre med vinst än förlust. Hannes Sesko, huvudtränare i Norrköping efter Norrköpings först historiska slutspel. En match som slutade 5-3 till Hammarby. Ja. Hur var det att äntra denna historiska kväll? Det kändes jätteskönt på förhand. Vi har gått igenom allt. Men någonstans när matchen närmar sig så blir det lite mer känslosamt. Det blir att man känner av det lite mer och nerverna kanske pirrar till. Vi tillåter oss själva att gå från vårt spelsätt till Hammarsby spelsätt, vilket passar dem perfekt. De har spelat det hela året och de vet hur de ska sköta det. Så någonstans så vi ger bort en seger som vi skulle kunna ta här i mässhallen. Men det är en match kvar. Är det nervositet inför den här matchen? Jag tror nog att absolut lite nervositet med grabbarna. De kändes på förhand väldigt heta. Så på så sätt så tror jag nog nervositeten var det minsta. Det var lite mer att man ville lite för mycket och underpresterade kanske i vissa sammanhang. Så på så sätt så blev det inte, om man föll in i lite djupare dalar. Man kände sig att nej, men idag stämmer det inte helt och hållet. Och det var lite matchen igenom. Men som tur så kan vi korrigera allt till nästa helg. Ni har ett 2-målsunderläge. Vad tar ni med er från den här matchen? Jo, men jag känner att vi gör ingen bra match. Tyvärr så gör vi inte det. Och det kan bara bli bättre nästa helg. Men vi måste steppa upp och våga spela vårt spel. Det spelet som har tagit oss till den historiska slutspelsplatsen. Och det måste vi ta med oss till nästa match. För det funkade till att ligga under med 2 mål. Att spela Hammarby-spel mot dem. Men nästa helg måste vi spela vårt spel. Och då kommer det bära mycket längre, tror jag.